dagens video så bjuder jag mina vänner på 40 000 kronor. Fatta vad kul det vore om min bror och hund Kalle fick bestämma vad jag ska köpa idag för en stor summa pengar. Lyssna, du får mina 10 lax. Du har 45 minuter på dig att köpa vad fuck du vill. Vi ska göra två videos i Dubai. Först och främst en klassisk orimlig chock. Du måste slösa allt. Jag funderar på att sätta sig 150 lax i budget. Men det är orimligt! Influencers älskar att flexa mycket om shoppar. Men hur påverkar deras följare? Hur mycket kan ungdomar om privatekonomi? Och hur mycket kan de influencers? Det är det vi ska ta på idag. Kom följ med oss till stan. Första frågan. Yes. Vad är en buffert? Buffert. Nej, du. Buffert, alltså. Jag har ingen aning. Din jävla ekonomi. Jag har talat om det. Buffert, jag vet inte. Nej, jag har talat om det. Mamma hade pratat om det den en gång, men jag kommer inte ihåg vad det är riktigt. Buffert, typ en buffé eller något. En slags buffé. Typ en buffé eller något. En slags buffé. Typ en buffé eller något. En slags buffé. Alltså, jag vet inte riktigt, alltså. Jag är inte så bra på samhälls. Jag chansar. En... Jag vet inte. Vad sa du för något? Buffert. Jag vet inte. Ja. Det är... Jag vet fan inte. Nej, jag vet inte. Är det inte så här... Jag tänker på budget, men det är inte men det är inte budget. Det är så här... hur mycket man går neråt eller uppåt eller någonting. Eller? Ingen aning. Så här... en grej man har, man bär på typ med olika grejer. Jag vet inte. En buffert. Det hör till allmänbildningen. Nej, jag vet faktiskt inte. Jag vet inte, jag tror jag har ordet förut. Jag har hört, men jag vet inte vad det är. Jag har en annan fråga nu. Vem hade rätt? Malou eller Gricasso? Så greken, han står nära hjärtat. Ja, Gricasso. Malou hade inte rätt, så kan vi säga. Utan liksom, ja men vi säger... Ja men visst, Malou hade inte rätt. Exakt. Hon var trött. Exakt. Tio, hon var trött. Men efter en kärlekslåt kanske det blir rätt ändå. Ingen hade rätt, men Malou hade fel. För att hon upphyllde, vad heter han, Einar. Hon sa att han gjorde bra, han kom ut för det här livet, sådär. Fast alltså, de båda har samma texter, typ, eller likadana, alltså, de rappar om samma sak. Men när det är Gricasso då, hon säger att han gör så, han är kriminell, han är sådär. Jag liksom, förstår vad jag menar. Ja, jag tycker det där alltså, det är fel. Alltså, det var ju alltså, grejen att jag tycker att det där med att hon kan gärna ta in folk på intervju. Men att sen att de ska in två likadana rappare som rappar om två helt likadana saker. Men sen skälla ut den och sen berömma en bara för att den har sin mamma som jobbar på Operan. Det är lite favorisering av det. Alltså hon vill visa respekt till mamman. Och därför berömmer de sonen. Ja, och så tycker jag att det var fel att då ska de ta in arga snickan liksom. Så ska han stå där och prata massa goja åt honom. Jag tycker liksom, det är väl ändå... Han själv har knarkat. Ja, jag håller med. Jag har knarkat någon gång, det tror jag inte. You smart. Gricasso. Gricasso, 100%. Ja. Gricasso, ja. Men det är okej, alltså... Han är liksom 17 och hon sitter och liksom typ fäller ut honom. Ja. Tillsammans med en annan vuxen människa. I tv. Det är ganska fel. Ja. Och sen när Einar kommer några dagar efter, eller lite senare, då hyllar hon bara honom. Vilket, det är absurt, liksom, det är inte okej. En till fråga. Vad är en aktie? Aktie? Aktie. Vad fan var det nu igen? Ja, jag har ingen aning. Eller det är någonting man betalar, tror jag. Okej. Man köper en del av företaget. Där, det var fint. Ja, och sen så kan man sälja det och få extra pengar eller något sånt. Ja. Fint svar. Vad säger du? Jag vet inte. Okej. Okay. jag har inte koll på sådana saker. Nej. Man betalar. Jo, det är en liksom grej, ett företag som kan både höja och sänkas i pris. Vissa köper det som liksom investering. Ja, samma. Något med pengar att göra. Vad är en aktie? Ingen aning. En aktie är en del av ett företag som du köper.
Ja, exakt. Jag tänkte se. Man kan köpa aktier, det är liksom procent av ett företag. Det är såhär delar man kan lägga in i ett företag. Precis. För att vinna. Ja, för att vinna. Och ner. Ja. Nästa fråga. Vilken youtuber slassade 150 000 på en resa? 150 000? En svensk youtuber. Anis Tondomina. Eller jag vet inte. Jo, Anis. Ja, Anis Tondomina. Anis till Dubai. Vlad Reiser kanske. Nej. Han köpte Rolex, han köpte Balenciaga. Anis Tondomina. Alltså jag bor Anis Tondomina, det var en vild gissning. Det var 150 i Dubai, va? Han köpte Rolex, han köpte Balenciaga. Nästa fråga. Vad står ISK för? En stadig ekonomi. ISK. Jag vet inte vad. Vad sa du? ISK eller ESK? E. ISK. ISK. Isaks. Nej, jag vet inte. ISK. Jag chansar. Idrottsskolan. ISK, klubben. Ja, förlåt, men jag vet inte alltså. Ingen aning. Vad tror du? Alltså jag har verkligen ingen aning. Ja. Tyckte du om videon, subscribe här nere och följ oss på Instagram @sevisverige. Influencers älskar mig. Oftast i samband med Okej. Nu kör vi.